Herman Skede, varmt välkommen tillbaka till Örgården. Tusen tack. Hur känns det? Nej, det säger sig själv. Fantastiskt skönt. Kommer väl till ett hem igen som jag känner mig fantastiskt välkommen i. Och det känns som om man har välkomnat mig med öppna armar och komma hem och försöka liksom på något sätt göra något bra med min fotboll och även hjälpa oss. Så det känns bra. Det har varit lite snack bland supportrar och sådär, att kommer han hem nu och sådär. Vad har du märkt av dig själv? Nej, men det är klart folk skriver till en och vill att man ska komma hem, och det var väl så sen dag ett egentligen när man lämnar liksom. Men det är klart att det är naturligt, man kollar på lån och på denna nivå så är det självklart att ÖIS är klubben jag ska lira i. Och det känns jätteskönt att allt klaffade, för det är inte alltid självklart, men jag är tacksam att få komma hem och se fram emot tiden väldigt mycket. Om du kollar på laget nu, du har antat att du har följt en liten roll. Ja, varje match. Vad är det för lag du kommer tillbaka till? Det är ett spelskickligt lag fortfarande. Vi har ju, de har lite annat spelsätt nu med Brynjar, men fortfarande ett lirarlag. Håller bollen på backen och vill spela. Sen är det en kämpaglöd som alltid har funnits där, och den behövs nu också i det läget vi är i. Så att jag tror det kan bli jättebra. Vi behöver bara sätta dit lite bollar och hålla nollan oftare, så ska vi kunna ta poäng. Och två tredjedelar kvar eller halva säsongen kvar eller vad man ska säga, så det är jävla massa poäng att spela om, så att det kan bli väldigt bra. Du som spelare då, är det någon skillnad på Herman nu kontra Herman som lämnade för ett år sedan? Nej, det var någon som skrev till mig att ränderna de försvinner aldrig, och det stämmer ju på ett sätt, för att jag gillar att lira och jag gillar att dribbla och kreativ fotbollsspelare och jag brinner för klubben och allt vad det kan vara, så att nej, men komma in med energi och försöka liksom bidra med en ny dimension i spelet som kanske inte har funnits innan, så att det blir väldigt spännande att komma in här och träffa liksom Brynjar och nya tränarsabeln och försöka bygga något nytt. Så att nu är det en ny era och allt vad det kan vara, så att det känns jättebra. Du är ju spelklar redan till tisdag. Hur redo är kroppen för match? Jag är jätteredo. Jag är redo för att spela så mycket som de vill att jag ska spela. Sen har jag respekt för att jag kommer mitt i säsongen och allt vad det kan vara, men jag är spelredo. Vad hoppas du kunna bidra med? Nej, men jag vill kunna bidra både på utanför plan. Med en energi utanför och när jag liksom spelar fotboll på planen så vill jag spela med glädje och liksom pusha på spelarna och lagkamraterna att liksom göra ett bättre jobb och även bidra med mina kvaliteter. Det är därför jag är här och det är det jag vill bidra med. Slutligen, så sist du var här var det lite pandemi och grejer, och jag kom på att du har ju faktiskt aldrig spelat inför ett Ullevi utan restriktioner. Hur blir det att spela inför Östra så? Herregud, det är fantastiskt. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag är jättetaggad. Jag sa då när det var 400-500 att det var gåsigt att gå ut där till våran inmarsång, men vi får väl se nu, det är runt 1-5 kanske. Jag hoppas på att dra några fler till matcherna kanske, men det blir fantastiskt, det blir gåshud och fantastiskt att få marschera ute. Har du någon hälsning till supportrarna? Nej, men kom och kolla på oss. Jag ska bidra med mycket bra fotboll och kanske lite show också. Låter bra, ja, tack så jättemycket. Tack.